Välkommen till Solbykyrkan för att fira Getsemanestund. På grund av dagens rådande situation med coronavirus så sker vår gudstjänst över webben. Jesus Kristus, vi kommer till dig när vi har och är stilla, jublande glädje, oro som kväver alla möjligheter till tacksamhet. Vi kommer för att påminnas om din kärlek till oss, men också om att vi älskar dig. Vi kommer för att tacka för det hopp inför framtiden vi redan fått och för att be om mod att hoppas när allt ser omöjligt ut. Vi kommer för att lära oss se dig, men också för att bli sedda av dig. Här är vi. Tack för att du förlåter, upprättar, ger mod, hopp och mening. Så sjunger vi sång 135. Se, vi går upp till Jerusalem. Vi ber tillsammans den bön som Herren lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Den gammaltestamentliga läsningen är hämtad ur Andra Mosebok, kapitel 12, vers 1-14. Herren sade till Mose och Aron i Egypten: denna månad ska inleda raden av månader. Den ska för er vara årets första månad. Säg till Israels menighet att varje familjefar den 10:e i denna månad ska ta ett lamm eller en killing, ett djur för var hushåll. Men om hushållet är för litet för ett helt djur ska husfadern och hans närmaste granne tillsammans ta ett djur, allt efter antalet personer.
Ni ska göra beräkning med hänsyn till vad var och en äter. Djuret ska vara felfritt, årsgammalt och av hankön och tas från fåren eller från getterna. Ni ska spara det till den 14:e dagen i denna månad. Då ska hela Israels församlade menighet slakta det mellan skymning och mörker. Man ska ta av blodet och stryka på båda dörrposterna och tvärbjälken i det hus där man äter det. Köttet ska ätas samma natt. Det ska vara stekt över eld och det ska ätas med osyrat bröd och beska örter. Ni får inte äta något av köttet rått eller kokat i vatten, utan det ska vara stekt över eld med huvud, fötter och innanmäte. Ingenting får lämnas kvar till morgonen. Om något då är kvar ska ni bränna upp det. Vid måltiden ska ni ha kläderna uppfästa, skor på fötterna och stav i handen. Ät i hast. Detta är Herrens påsk. Den natten ska jag gå fram genom Egypten och döda allt förstfött i landet, både människor och boskap, och alla Egyptens gudar ska drabbas av min dom. Jag är Herren. Men blodet ska vara ett tecken på huset där ni bor. När jag ser blodet ska det gå förbi, och det förödande slaget ska inte träffa er när jag slår Egypten. Den dagen ska vara en minnesdag för er. Ni ska fira den som en Herrens högtid. I släkte efter släkte ska det vara en oföränderlig ordning att ni firar den. Jag har skrattat vid hans sida, jag har gråtit vid hans bord. Jag har gömt mig för hans ögon, jag har rest mig för hans ord. Jag har tänt och blåst ut ljusen, jag har viskat efter råd. Jag har röjt och plockat undan, där vi sov och där vi åt. Hur ska jag kunna leva? Hur ska jag kunna dit? Hur ska jag kunna leva utan honom? Jag har lagat deras skjortor, jag har tvättat deras sår. Jag har skrubbat dem på ryggen, jag har kammat deras hår. Jag har sprungit, jag har vandrat, jag har väntat, jag har vänt. Jag har tiggt om bröd i husen, där en köksdörr stod och glänt. Hur ska jag kunna leva? Hur ska jag kunna dit? Hur ska jag kunna leva utan vänner? Jag har fattat, jag har låtsats att jag ingenting förstod. Jag har varit ganska mörkrädd, jag har repat lin och mod. Jag har pratat när jag skulle och var tyst när orden tröt. Jag har bett för vattnig välling, att den skulle bli till gröt. Hur ska jag kunna leva? Hur ska jag kunna dit? Hur ska jag kunna leva utan kampen? Jag har tryckt i pelargången, inte stora rörigt sång. Jag försökt att försvinna i mitt hopp. Jag har
vart vinet rött. Jag har köpt en påse kryddor, en kryddoja till hans grav. Tänk, det blev så mycket ogjort, sånt som aldrig blir något av. Hur ska jag kunna leva? Hur ska jag kunna det? Hur ska jag kunna leva utan livet? Jag gelade gårdar, jag sprungit över torg, jag rusat på trappan till rummet fullt av sorg. Jag har sett hur själva döden fått ge vika för hans makt. Jag har sett och jag har trott att det är sant det som han sagt. Nu ska vi kunna leva, nu ska vi kunna det, nu ska vi kunna leva utan nöd. Dagens evangelietext är hämtad ur Matteus 26 kapitel, vers 17-30. Första dagen av det osyrade brödets högtid kom lärjungarna fram till Jesus och frågade: Var vill du att vi ska ordna för påskmåltiden åt dig? Han svarade: Gå in till staden och hälsa den och den att er mästare säger: Min stund är nära. Jag vill hålla påskmåltid hos dig med mina lärjungar. Lärjungarna gjorde som Jesus hade sagt och det ordnade för påskmåltiden. På kvällen lade han sig till bords med de 12 och medan de åt sa han: Sannerligen, en av er ska förråda mig. De blev mycket bedrövade och började fråga honom en efter en: Det är väl inte jag, Herre? Han svarade: Den som doppade handen i skålen tillsammans med mig, han ska förråda mig. Människosonen går bort som det står skrivet om honom, men ve den människa genom vilken människosonen blir förrådd. Det hade varit bäst för den människan att hon aldrig hade blivit född. Judas, som skulle förråda honom, sa: Det är väl inte jag, rabbi? Jesus svarade: Du har själv sagt det. Medan de åt tog Jesus ett bröd och efter att ha läst tackbönen bröt han det, gav åt sina lärjungar och sade: Ta och ät, detta är min kropp. Och han tog en bägare och efter att ha tackat Gud gav han den åt dem och sa: Drick av den alla. Detta är mitt blod, förbundsblodet som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Jag säger det, nu kommer jag inte att dricka av det som vinstocken ger förrän den dag då jag dricker det nya vinet med er i min faders rike. När de hade sjungit lovsången gick de ut till Olivberget. Idag närmar vi oss själva grunden i den kristna tron. Påskens händelse med Jesu död på korset och hans uppståndelse från de döda. Hade det inte varit för detta så hade vi inte firat gemensamt i ett senare stund idag. Men dessa påskens händelser finns samlade i just nattvarden. Korset och uppståndelsen ingår i denna måltid. Det är ingen tillfällighet att Jesus instiftar nattvarden precis innan hans lidande börjar. Jesus och lärjungarna är samlade till en påskmåltid. Det är en måltid som firas till minne av befrielsen från Egypten, men som nu får en helt ny betydelse. Matteus berättar hur Jesus under måltiden tar ett bröd, tackar, bryter
bryter det och gav åt lärjungarna. Tag och ät, detta är min kropp. Det skedde mitt under den vanliga måltiden. Att Jesus bröt brödet, det var för de första kristna väldigt viktigt. Så viktigt att det i apostlagärningarna sa just brödbrytelsen när man syftade på nattvarden. Bröd måste brytas för att kunna delas. Om inte brödet bryts kan det inte delas ut. Och just detta blir en bild av när Jesus ger sig själv som ett syndoffer för världens synd. Detta är min kropp, säger han om det bröd som precis har brutits. Hans kropp kommer att offras, hans liv som kommer att ges till världen för att vi ska få liv. Vi ska lägga märke till att Jesus gör detta innan han blir gripen, bortförd och dömd till korset. Ännu så har hans kropp inte blivit offrad. Man kan ju ställa sig frågan, varför instiftade inte Jesus nattvarden efter sin uppståndelse? Men genom att instifta nattvarden före gripandet så visar han att han gör det av egen fri vilja. När soldaterna kommer för att gripa honom och släppa iväg honom med våld så har Jesus redan gett sig själv av fri vilja. Jesus vet att han går in vad han går in i och han ger i förväg en bild av vad som ska ske. Att Jesus dör för oss, för vår skull, det är alltså ingen efterhandsförklaring. Det är inget att så här i efterhand försöka bortförklara ett misslyckat slut på Jesu liv. Jesus blev utlämnad, men han lät det ske av egen fri vilja. Jesus börjar ju med att berätta att en av lärjungarna ska förråda honom. Och då säger det en efter en, det är väl inte jag, Herre? Deras omedelbara reaktion var alltså inte att se sig omkring och för att se vem det kan vara. Nej, de vet att de är svaga. Det är lätt att komma på fall om saken skulle ställas till sin spets. Men dagen innan hade Judas kommit överens med översteprästerna om att utelämna Jesus mot 30 silverpenningar. Han visste, så när han böjer sig fram och säger samma sak så är det bara teater. Men han säger inte riktigt samma sak heller. När de andra säger, det är väl inte jag, Herre? Så säger Judas, det är väl inte jag, Rabbi? När han vänder sig mot Jesus så förmår han inte ta ordet Herren i sin mun. Judas har nu ställt sig i en annan herres tjänst. Vill man inte ha Jesus som sin herre så får man en annan herre. Det går inte att vara neutral. Judas är ett varnande exempel för oss alla. Det allvarliga är ju att till och med när man varit lärjunge i flera år så är det ingen garanti mot avfall. Alla lärjungarna kom fall och för Petrus så blev det väldigt stort. Men det ledde inte till avfall. De vill fortfarande ha Jesus som sin herre. Och då finns det alltid förlåtelse och möjlighet att börja på nytt. Det var inte Jesus som stötte bort Judas. Han lämnade Jesus själv. Han hade i sitt hjärta redan lämnat Jesus innan denna måltid. Ändå får han finnas med. Han tar del av samma nattvardsmåltid som de andra. Han får smaka himmelrikets måltid. Samma måltid är du inbjuden till. Den är öppen för alla. Så länge du ser Jesus som din Herre får du ta emot honom som säger, tag och ät. Detta är min kropp. Idag har vi inte möjlighet att fira denna måltid tillsammans fysiskt på grund av den rådande situationen med coronavirus. Men låt oss nu komma till Jesus och be och bekänna vår synd och skuld,
så att vi rätt kan fira de heliga mysterierna. Så sjunger vi psalm 803. Vilket stort mysterium! Gud, med dig kan vi dela allt. Därför berättar jag nu om det som gör ont och det som jag ångrar. Jag har sårat andra och andra har sårat mig. Jag delar också det som gör mig rädd. Lyssna till mina tysta tankar. När du gjort fel, Jesus Kristus förlåter dig. När du blivit sårad, Jesus Kristus gör dig hel. När du är rädd, du är inte ensam. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Den natten då Herren Jesus blev förrådd, tog han ett bröd, tackade Gud, bröt det och sade: detta är min kropp som offras för er. Gör detta till minne av mig. Likaså tog han bägaren efter måltiden och sade: denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod. Var gång ni dricker av den, gör det till minne av mig. Detta är trons mysterium. Kristus, din död förkunnar vi, din uppståndelse bekänner vi tills dess du kommer åter i härlighet. I brödet som delas blir allting helt. I vinet vi dricker får allting liv. I gemenskap med Herren Jesus Kristus hälsar vi varandra. Nåd och frid åt er alla. Tack Gud för att du ger dig själv till oss i bröd och vin. Du är oss närmare än vi kan förstå. Hos dig får vi ro, mod och kraft att leva. Hjälp oss att våga vara oss själva och ge din kärlek vidare till våra medmänniskor. Idag ber vi särskilt för alla som drabbas av coronavirus. Alla som arbetar inom sjukvård och äldreomsorg. Som nu arbetar under svåra förhållanden och till och med livet som insats för att hjälpa de sjuka och gamla. Vi ber för alla andra som på olika sätt drabbas av följderna av smittspridningen som arbetslöshet, företagsnedläggelse, konkurser och karantän.
Vi ber för alla som genom sin tjänst i samhället har ansvar för att begränsa smittspridningen och hjälpa till att lösa de problem som uppkommer. Och vi ber för alla som genom coronavirus förlorat nära och kära. Amen. Herren välsigne er och beskydda er. Herren låter sitt ansikte lysa mot er och visa er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Så avslutar vi vår gudstjänst med psalmen 252. Hela vägen går han med mig.